365 6 lunch dubbel 2 V44 på gång. Vi har 11 hästar efter startbilen. Häst nummer 10 är struken. Säger riktigt mot tre Funny Farm, utvändigt om Funny Farm.
resultat, sjätte loppet, V656, lunchdubbel 2, V44. Och här vann nummer 4, Ederbob med Kai Widell på tiden 16,3. Anna Näsrum tränare, Hästbussen Umeå AB är ägare och Robert Steidahl, Marianne Lund, är uppfödare till Ederbob. 2 nummer 5, Volvo, och 3 nummer 9, Paying Guest. 4, 5, 9. Kai Widell, Ederbobs dagsbetyg. Jag hörde inte vad du sa för trakt. Bra dagsbetyg på Ederbob? Ja, nej, det var lugnt idag också. Jag fick ju bestämma ledningen, han vann enkelt idag igen. Grattis! Tack! Nu åker du väg till Romme. Ja, det är bråttom dit. Där han kör i sista V6-avdelningen, Sugar Daddy.